Vi tog kontakt med KTH Innovation i ett väldigt tidigt skede. Vi fick en konkret idé om hur man skulle kunna omvandla och förädla restråvara från skogsindustrin och göra om det till ett grönt och billigt miljövänligt gelmaterial. Och vi tänkte att det kunde finnas en potential för att kommersialisera det här materialet i olika produkter. OptiString håller på att utveckla en ny typ av omriktare för solcellsanläggningar. En omriktare behövs för att omvandla likström från panelerna till växelström till nätet. Activio befinner sig idag i en expansionsfas. Vi finns etablerade på nordisk marknad och i ett antal europeiska länder bland ungefär 500 träningscenter och 100 toppidrottsklubbar. Målet framöver är att spridas ännu mer internationellt. KTH Innovation har betytt jättemycket för oss i både stort och smått. Det har handlat om allt från att göra nyhetsgranskning till att förmedla kontakt till ett lämpligt patentombud, att identifiera intressanta applikationsområden, marknads- och IP-analyser. Vi hade den här idén om den fantastiska omriktaren och kände att det här måste vi verkligen bygga bolag kring. Då tog vi kontakt med KTH Innovation för att få hjälp och framförallt för att få hjälp med tidig finansiering. Genom KTH Innovations stöd kände vi att vi verkligen vågade ta steget och satsa på vår idé fullt ut och ta det från en idé till marknad. Jag tycker att det är väldigt viktigt att forskare och studenter bidrar till innovationen och marknaden på grund av vårt beroende av export här i Sverige och också beroende av att kunskap och innovationer görs. Dessutom är den här processen väldigt rolig och kreativ. Jag skulle rekommendera andra att ta kontakt med KTH Innovation så tidigt som möjligt. Min erfarenhet är för att lyckas gäller att göra så rätt som möjligt, så tidigt som möjligt. Och det stöd du kan få genom organisationen och affärscoacherna hjälper dig på ett bra sätt för att komma vidare. Jag kan rekommendera att ta kontakt med KTH Innovation för att det finns mycket stöd och hjälp att få. Som forskare och lärare ligger det kanske inte alls nära till hands att försöka kommersialisera en bra forskningsidé. Man vet inte hur man gör, man vet inte vart man ska börja, man vet inte vilka aktiviteter som krävs för att komma vidare i processen. Men jag skulle vilja säga, våga satsa, för det är faktiskt kul.